Nej, kan vara. Hejsan, det är jag som är Cheryl. Ja, Cheryl, vad vill du? Jag undrar om du har någon Coca-Cola där. Vadå, går du runt och frågar efter Coca-Cola? Ja. Yeah. Men du kan inte gå runt och fråga folk om de har Coca-Cola. Varför inte? Frågar man inte om man vill ha någonting? Jo, men du kan inte gå runt och fråga folk om de har Coca-Cola hur som helst. Det kan jag visst, jag gjorde ju det nyss. Jo, men du fattar precis vad jag menar. Gör jag inte, jag fattar ingenting. Jag är gammal, vet du. Jo, men så här, du kan ju inte gå runt från dörr till dörr och fråga ifall de har Coca-Cola hur som helst, Cheryl. Det fattar väl du också? Nej, jag fattar ju inte det. Jag fattar ju inte det, vet du. Jag har ju sagt att jag inte fattar det. Men har du en Coca-Cola då? Nej, jag har ingen Coca-Cola. Men jag vill ha Coca-Cola. Jag tycker det är så gott. Men jag har ingen Coca-Cola. Ljuger du för mig? Nej, varför skulle jag ljuga för en gammal tant? Jag känner på dig att du har Coca-Cola där. Ja, det gör du, men... Ja, men du får ingen Coca-Cola. Fattar inte du det? För att jag inte har någon Coca-Cola. Jo, men... Jag tror inte så här man gör. Om du verkligen vill ha Coca-Cola så har jag den här. Åh, tack.